11.36. Vi ska förenkla igen. Som i Ano då, som ni ser, vi har alla fyra där. Då har vi 1, 2, 3, 4. Så har vi... Jag skriver om 3. 4x menar det. Minus 3x. Och då är det bara x kvar. Okej. Och sen har vi parentes igen, men den här gången har vi negativ, så vi måste multiplicera in negativ 2 till varenda term. Så har vi 3x först, skriver om den. Sen vi har negativ 10, sen minus 2x blir det, alltså negativ 2 multiplicerar med positiv 5, så negativ 10. Negativ 2 multiplicerar med positiv x är negativ 2x. Och sen har vi 12 där. Som är sista. Nu är vi redo att förenkla. Har vi 3x där och negativ 2x där. Som är x. Är skillnaden. Och sen vi har negativ 10 och positiv 12 där. Så har vi positiv 2 som är skillnaden. Sen har vi c. Som sagt. Det finns negativ igen, som ni ser här, negativ. Och vi måste multiplicera in till varenda term också. Nu är det inte x, det är a. Så har vi 5, skriver vi om. Och sen vi har negativ och negativ 2a, så har vi positiv 2a. Sen vi har negativ utanför parentesen, multiplicerar med positiv 3, så har vi negativ 3. Och sen har vi en till. Den här är positiv 4. Så struntar vi i tecken. Vi ska bara multiplicera in. Så vi har 4 multiplicerar med 1 och 4. 4 multiplicerar med negativ a är negativ 4a. Och då är vi redo att förenkla. 5 minus 3 är 2. Och sen har vi positiv 4. Då är det 6. Och sen har vi positiv 2a och sen negativ 2a. Här är de. Och där är de. Och skillnaden mellan dem är negativ 2a. Då har vi det. Då har vi parentes 2 i minus 8. Och negativ 3 multiplicerar med parentes 4 minus 3i. Det finns ingen negativ där, så det är väldigt enkelt. Ska bara ta bort parentesen. Så har vi 2i minus 8. Men däremot det nästa har vi negativ där, som vi måste multiplicera in i varenda term. Alltså negativ 3 multiplicerar med varenda term i parentesen. Så har vi negativ 3 gånger 4 är negativ 12. Sen vi har negativ 3 multiplicerar negativ 3i, så har vi positiv 9i. Nu är vi redo att förenkla 2i och positiv 2i och positiv 9i, 11i, alltså positiv. Sen ni har negativ 8 och negativ 12, negativ 20.